Inte för mycket dock. Lagom är bäst. Flykting till Västtyskland så tog han sig namnet Georg. Georg Böhm. I senare tid så har han, numera är det alltså Georg Solt Böhm. Jörgen Sörberg. När jag säger att han limmar om sin racket så menar jag att han limmar om sin racketplatta, gummiplatta. Och kanske tar han bollen inte högst upp. Nej, just det. Men det gjorde han där. Det får han. Det är faktiskt så att när bollen kommer så ställer man in racketvinkeln rätt så tidigt. Nätet och kommer över, så det är väldigt svårt att ändra vinkel på racket så snabbt. Bra fotarbete av Jörgen. Han har lite att flytta på. Glenn också som hade lite tveksamhet inför nomineringen. Mycket bra spelat. Ja. Shoot 15. Jörgen vinner första set. Den blir lång. Oj. Oj. Det där var Jörgens backhanden är som allra bäst. Titta där. Ja. Så är det bara. Det är någonting liknande. I backhanden igen, för det vågar inte Jörgen gå den här lilla tiden före. Gång Persson igen efter 2-3 dagars absolut träningsavbrott. Sätt. Härligt. Första blockeringen, och det hjälper inte att han returnerar bra. Bra! Det här senaste sorgemet nu, 1-4. Oj! De överraskar Jörgen med ett långt skär utifrån. Oj. Det är på den allra yttersta marginalen. Persson undviker att förlora setet. Går den bollen. 4-2 ledning. Böhm i förlängningen utav setet. Som bekant. Ajajaj. Böhm har Bengtsson. Och Böhm överlever sättet. Böhm vinner poäng på kontringar. Som där. Till exempel matchbollar. Härligt. Det kännas otroligt stort. Det var så.
vågar spela mer riskant nu. Oj! Han spelar fantastiskt bra. Har han klarat? Två till för Jörgen. Och han klarar den också. Vilken dramatik. Ja! Mina damer och herrar, och nu är vi i skiljesätt mellan Jan-Ove Wallner och Jörg Roskopf. Det här är alltså den sjunde matchen. Och i 21. Så nära var Wallner att där kunna avgöra. Vi har alltså 4-2 till Sverige. Roskopf har förlorat två matcher till. En sorg kvar för Wallner. Roskopf vann också mot Wallner på VM förra året i lagtävlingen. Men Sverige till slut ändå vann med 5-2. Ett spöke för Wallner. Ja! 14, 16. Går om. 15, ut från Roskopf. 16. Oj, oj. Det där. Börja och dra sin toppspin. Roskopf verkar lite skärra tycker jag. Bra gjort. I slutet har sett den som överraskning. Oj då. 4-2 till Sverige. Två matchbollar. Det är inget fel på den avslutningen. Nej, det var skönt för Geijer.